ännu en solig dag ute. Och vad gör man inte då? Jo, man sitter inne och spelar ett litet spel som heter Path of Exile. Och ja, jag har gjort det nu i några avsnitt. Och vi håller på och kör typ ett avsnitt per lite område. Och jag har ju precis gjort The Ledge. Där vi fick stötta på massa härliga lite skelett. Plus bland annat så hittar vi någon väl shit grej. Ja, och nu ska vi in to the climb. Men vi kommer väl komma hit antar jag då. Det här var ju väldigt smal. Ja, det var en ledge. Det var en kliffa. Eller klippa. Sådär. Men det var skelett i alla fall. Nu ska vi se. Tycker jag, vi kom mycket riktigt där. Och det finns även en wayport här. Level 8 monsters. Och jag är level 10. Så det borde inte vara något problem. Men jag har ju sagt det förut och dött. Och vad jag gör är ju som sagt att jag spelar alltid noggrant. Jag kommer nog upp en level ganska snart. Det är 76% klart. Så vi får se vad vi hittar för roliga mobs här. Ah, skeletten hänger kvar. Fire burning arrow. Shit. Aj, det gjorde ont. Scroll of wisdom, sånt gillar vi. Lät som en ring, men det var ju bara de här jävla. Simple row. Rift maul. Vi ska ha den här wisdom scrollen. Oj. Flame helion. Shit, de exploderar när de dör. De där gäller att ha skjuta på distans. För den där tror jag nog gör ganska ont om de smäller i närheten. Jag såg en bok här. Oh, fuck. Jävla elite mobs. Medium mana flask droppar han. Ja, det är bara nailed fist. Skjut den här jävla. Jag för mig att det skulle vara en hund till här någonstans, men åh, där kom han. Pallidest. Jag såg att det var en liten bok här på kartan, här. Så vi går dit och lyssnar på storyn helt enkelt. The lore of this world. Vill öppna kistan först, en chain belt, skit, plated west, skit. Då lyssnar vi på vad The Lore har att säga. Nu gör vi det. The black spirit infects living flesh and bone. The animals suffered first, their bodies changed, their eyes filled with a hatred of mankind that is beyond instinct. Now it is we who must bend and bow like saplings before the seaborne gale. The firstborn of the kingdom of Calm greeted us this day. The firstborn of the kingdom of Calm was buried. This day. Even our children are not spared the Black Spirit's touch. What have we done to enrage Rayclast? We look to Calm. Our king will lay the spirit of this land at peace. Yes! That's it! Hur fan fick jag den där större? Kommer jag aldrig... Oj, nej! Ursäkta. Achievements. Massa achievements här. Jag har typ inte lyckats med något. Nej. Jag prövar lite karta. Där. Tab. Så var det. Ja, den var ju väldigt transparent. Ja, vi går åt det här hållet då helt enkelt. Jag ville bara kolla om man... Nej, nu tog jag upp någon skit här. Kasta ut den här. En iron ring. Så. Pling. Okej, verkar det bara vara en väg att gå. Det var ju den vägen jag var på väg att gå. Okej, det var ju tur att vi lyssnade på det här låret. Jag sprang tillbaka och tog den, annars hade vi behövt springa tillbaka jättelångt. Vi dödade ju lite elithundra här precis. The Kingdom of Calm. Här hittar vi waypointen på en gång. Det var ju schysst. Då kan vi teleportera tillbaka till Lion Ice Watch. Men nej. Inte riktigt än. Det här är The Climb. Så... Vi ska nog göra klart det här området. Oj. Varje område brukar ju ha ju än så länge känns det som någon liten bossaktig dude. Som, eller elitmobaktigt. Oh, lite lag. Jag gillar inte lag. Latency kills the game. Oh, här har vi lite mer undeads, burning bowman. Han skjuter eldpilar, men de tål inte eld själv. Jag skjuter ju också eldpilar, så... Bam, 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 bam. Rusted coin. De gula saker, sånt gillar vi.
Oh jävlar, de får inte stå och skjuta för mycket. Nu gick jag på en level också, trevligt. Skjut den. En amulett. En, oj, lag. Oh, jag hatar hundar. Skjut den där, jag misstänker att det kommer mer doggy här. Wow, det var lite många fler här än vad jag trodde. Vi får Dune Helion. De exploderar i alla fall inte när de dör så. Jävla stenjävel, den var väl placerad där. Jag missar, jag skjuter på den hela tiden. De är hundar. Skjut dem i huvudet. Skjut dem i huvudet. Och klicka. Klicka. Så, var det klart. The Climb, okej. Vi bestämde den här vägen. Vi ville till den här. Increase maximum life, avoid stunning. Och sen det var den här vi vill åt. Så vi går och fortsätter med här. Apply points. Gött så var det va? Oj. Iron point of the forsaken. Oh shit. Så där kan jag också göra. Men resist fire. Ah, han var inte svår. Jag sänkte ju ner han utan några större problem. Oh, det är någon jävla som skjuter eldbollar här nere. Goatman! The Goatman, shaman! Bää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 ä
också. Det var massa goats. Nej, inte lyssna på Goat Edition på YouTube. Där har man fått mig en hel del roliga skratt. Lät inte riktigt som en macho krigsget. Get precis. Nej. Tribal Mall. Undrar om vi kommer till en till valområde. Nu känns det som att vi går tillbaka runt. Undrar. Oh. The Lower Prison. U är det. Undrar om det här är The Lower Prison. Vi memorerar det här området och sen springer vi vidare helt enkelt. Springer dit där vi har inte varit. Vi vill ju köra klart hela området som sagt innan vi går vidare. Det var ju en liten special mob här. Vi kan kolla. Vi fick ju upp den. En Rusted Coif level 14. Energy Shield. Okej, okay, vi kollar in den. Accuracy Rating. Increased Armor of Energy Shield. Maximum Life Mana 7%. Det låter mycket bättre än det där. Så vi... Oh, den var inte grön. Den gröna gjorde Burning Arrows. Ice Shot. Då gör vi... Nej. Den lägger vi dit då. Så lägger vi dit Ice Shots på den. Så. Åh, ett shot. One shotar den. Här hade vi mer lore att prata med. Klick, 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 klick. Ja, de dör på ett skott. Känns ganska stark. Chainmail, tunika. Lionized Standard. Okej. Okay. Kolla vad det här är då. There is no honor without sacrifice. Precis. Trevligt. Och en hundjävel. Fan, kan jag inte skjuta på den för? Så ja. Smacka bläm. Skjuta. En till. Öppnar vi kistan. Superior Life Flask. Plocka den. Goathorn. Okej, vi huggar. Dune Helion. Okej, okay, lite hundar på det här området och lite skelett jämfört med att sådana här massa undead lik. Vi bara kollar, dubbel effekt här, dubbel effekt. Ja, okej, okay, vi har redan kollat där. Vi går tillbaka hit. Vi följer den här, this wall, den här väggen. En chestis. En tribal mall. Undrar om det är lönt att plocka upp de vita vapnen. Jag skiter ju fullständigt i dem. Det brukar ju kännas här, vitt standard skräp. Ja, då har vi inte mycket att gå på helt enkelt.
tror jag har varit överallt. Även här fanns ingenting. Om vi trycker på, vi tabbar, kollar. Nej, det här området var inte så jättestort faktiskt. Då springer vi ner och kör The Prison. På en gång. Varför inte liksom? När vi ändå håller igång. Vi fan, kan inte hålla på 10 minuter och gjort detta område. Vi har gjort nu The Climb och nu går vi in to The Prison, vet du. The Lower Prison. Marvelous. Får vi se hur det här ser ut. Ännu ett lite mer instängd miljö. Hoppas det är mörkt. Oj. Svarar inte. Nej. Det här var ju lite mystiskt varför det helt plötsligt inte svarade. Ja, ja. There's no justice in a place like this. Only misery. There's no justice in a place like this. Only misery. Okej. Okay. Det här för mig, så här ska det vara. Så här ska man peka och klicka. Det ska vara mörkt, det ska vara konstiga ljud, det ska, ja, så här de här roguehacken slash-spelen fungerar bäst när det ser ut så här. Dålig sikt, smala gångar. Ja, jag gillar det. Nu har vi en väg upp eller ner, upp eller ner. Vi kör ner. Jag var på väg att säga upp där. Rotting Damned. Sex smaka på ett. Oj, shit, fan, Necromancer, vi måste döda Necromancer. Han racer de här jävla. Superior Wine. Okej, okay, jag tror jag valde rätt väg för det var helt enkelt bara den här lilla snutteplutten. Kliar mitt öra här som fan. Åh, oh, skönt. Skjuta den här Necromancer lite fort så att det inte får upp mer lik. Kan vi skjuta dem här lite snabbt. Kändes rätt många som inte förvånade mig. My eye shot redde gå upp en level, vet du. Då gjorde vi det. En door. Prison. Varför är alla fängelser ganska smala och trånga så här? I svenska fängelser så är de ganska lyxiga, moderna och tv på rum och allting och det. Men just de här spelen så är fängelserna ganska mörka. Det oftast är alltid massa döda och skelett i dem och rostiga fängelsedörrar och det. Liksom det är inte safety first i det här området helt enkelt. Så, som han här. Han ser vi ju helt klart i det här fängelset. Han har ju fått för lite mat. Det ser vi ju. Han sitter här, sträcker på armen och säger me hungry. Oh shit, här är någon jävla som racer här. Nu måste vi hitta Necromancer. Vart är du Necromancer? Skjut den här också. Där är du Necromancer. Det är skönt att pilarna skjuter dem, att pilarna sitter kvar i huvudet. Jag är sånt gillar. Sånt gillar. Det här är bara så här små detaljer. Pilarna sitter här. Det är små detaljerna som gör spelet i slutändan. Du brukar ofta svara det. Borde komma en Necromancer till med tanke på hur många Orbs of Fusion, hur många sådana här jävla undeads kista. Där hade vi en kista. A savage brittle thief! Die! En driftwood club! Plockar vi upp. Här kommer skeletten här. Whalebone rapier. Okej. Okay. Här skulle jag kanske ta lite lugnare här. Skjuter lite ice på dem så slår ner dem. Kite shield skjuter. En i taget skjuter ner försöker göra. Men nu skiftar jag lite mellan. En powering. Fan mycket powering shit jag hittar. Okej. Okay. En dörr. Och en kista. Som innehåller vita grejer. Okay. Än så länge så har det bara varit en väg att gå. Jag tror de här brukar ju oftast vara lite mer... Rotting Dam. Det här var inget svårt område än så länge. Här står Necromancer. Täcker. Ta den först. Givetvis. Resist and Dead. Resist and Dead kan man ju ta. Resist Lightning stod där. Races and Dead. Misstänker jag att det stod på. Nej. Resist Call. Har vi en kästa till helvete. Här har vi som Barrels. Orb of Argumentation. Dog han på ett shot. Öppna vi kistan då. Goat horn shit. Han ligger en till och bara ser liksom hans hemorrojder här har exploderat lite kraftigt.
Om vi zoomar in här så ser vi det liksom. Hans hemorrojder var inte att leka med. Vad fan, nu har vi någon jävel i närheten här. Som racer de här jävla skitgrejerna. Nu måste vi hitta honom. Hitta ner det necromonster. Det måste vara här någonstans. Där stod du ju. Jävla slapptask. Ja, det är som vanligt när de här odöda, det är de här gutturala ljuden. Small mana flask, en bone pile, slippers. Kolla, jag trött i armarna. Jag gick i sömnen. Jag fick en pil i huvudet. Och en jade copper. Oh shit! Resist lightning. Det kändes som att de har någon liten buff där. Har vi gjort allting här? Ja, det är, vi kan bara gå ner här. Oh shit, här hade vi en. Oh, backa bak. Jag har lärt mig backa bak. Så skjuter vi poison. Healar vi. Resist lightning. Så ja, det gick ju jättebra. En power-amuletten och sen en wall of shoes och en scroll of wisdom. Resten skiter vi. Han låg en port av scroll också. Fick ju ner de här. Det där var ju jävligt lätt. Fan vad episk. Jag är kung på det här spelet. Jag känner det när det går bra. Då är jag kung. Jag är verkligen bäst på det här. Man bara, jag kan bara sitta och titta rakt in i kameran och skjuta liksom. Det är bara så jag dödar allihopa. Fan. Det är nästan dags att gå upp en level igen. Jag har 75% till level 12. Chestplates, shit. Det är ingenting här. Ingenting med barrels. Här hade vi en waypoint till. Här tog det stopp. Då tar vi waypointen då. Vi kollar ur lite snabbt. Precis där, level 9. Aktiverar vi den då. Boom. Trycker vi i, kollar. Vi har lite utrymme. Vi skiter i det här. Vi springer vidare. Någon jävel som sköt mig här. Lightning arrows. Sånt är inte schysst att skjuta elemental arrows. Förstår ni det? Bam, bam. Brittle. Skjuta. Boom. Var står de? Trodde du det va? Här finns det två vägar att gå på. Vi går till the bone pile och tar ner vägen först. Ja. Vart kommer vi någonstans? The upper prison hittar vi en väg till på en gång. Och här fanns det inga dudes att döda. The upper prison. Okej, nu är vi på the lower prison, the upper prison. Vi ska kolla vidare här innan vi går in. Givetvis, vi måste utforska klart. Vi kan ju inte bara lämna ett område outforskat så här. Vi måste kolla allting. Det fanns ju en väg att gå. Scale West. De här skeletten är ju väldigt lättdödare. Tacka för det. Nej, så är det. Ingenting där. Han var. Oj, en bone pile. Den trycker jag visst på utan att veta om det. Och sen en kista. Wisdom. Bang. De här barrels innehåller inte så jävla jättemycket grejer. Jag börjar bli less på att skjuta dem. Här har vi en bone pile till. Här sitter en till och bara slappar. En dörr. Öppna dörren. Skjuta de här. Brittle thief. Oj. Lightning. Thunder lightning. Nu springer jag bara. Nu känns det inte som att jag letar så jävla systematiskt genom det här fängelsesystemet. Men det kändes som ganska lite. Men det börjar bli ganska stort fängelse här faktiskt. Tänk att gräva och bygga upp ett fängelse som är så här liksom. Det är liksom. Det måste finnas någon necromans här någonstans känns det som. Nu får vi mycket Orb of Chance. Nu blir det droppa en grej här. Känns på vad här. Chainmail Tunica. Poof. Här kom Necromancer. Shimmering Necromancer.
Raises some dead, resist lightning, skjuter lite fire på honom. Ja, han var inte svår. Icke öppen level, icke öppen level. Okej, det var... Vi backar bak lite så. Får vi poisonera dem lite så här så att de tar lite damage när de står och solar i min poison cloud mål. Medium life flask. Han... Fan vad många det är då. Chainmail tunica kommer till. Rotting damned of the frost. Ingenting här, nej. Okej, vi fortsätter neråt här. Såg att det var en kista där. Vi måste... Jag blev lite nyfiken på vad den här orangea grejen här nere var. Åh, ännu en väl grej tror jag. Loose great. Det här känns ju... Det här känns farligt om jag ska vara ärlig faktiskt. Det här känns lite läbbigt. Vi återkommer till det. Vi springer upp, kollar lite. Vi ska utforska allting innan vi tar oss bestämmer vilken väg. För Upper Prison känns ju som vägen framåt. Hade vi en till kista. Iron Half, Driftwood Wand. Ja, inga mobs. Det brukar vara ett bra tecken på att det är utplånat. Vi går uppåt här, kolla. En dörr. Lite mer. Prisoners. Form of skeletons. Suckers. Ganska skönt att ha kartan uppe till höger och inte i bakgrunden. Jag gillar, det, förlåt att säga det, jag gillar den layouten faktiskt. Skjut han. Small mana. Fan vad jag missar. Han borde nog ha lite skelugg tror jag ibland. Här neråt. Slaktat allting. Precis. Har en dörr. Skjuter de här. Skjut han då. Men vad fan. Han har ju 40 pilar i ryggen. Varför dog han inte för? Så. Förbannad på sånt här. Okej, har jag varit överallt? Jag tror det. Jag sitter en till och sträcker på armarna och säger hej kompis, jag är hungrig. Hjälp mig. Life flask. Okej. Nu är vi snart tillbaka. Öppna dörren. Här hade vi necromancer. Medium manaflask. Nu börjar jag få många flaskor. Undrar om man verkligen kan göra någonting mer utav manaflaskorna. Ja, då har vi varit överallt. Här. 23 minuter. Jag funderar på om jag hinner. Jag vill ju hålla de här ganska korta och effektiva liksom. Men jag blev så jävla nyfiken på det här stället här nere. The Upper Prison antar jag är ju för att komma vidare i gamet, men den här delen här där det hängde pumpat hjärta liksom ovanför. Jag liksom ska kolla här. Block and stun recovery. Yes. För vi ska till den. Attack speed. Nej, jättebra. Det känns som att den här precis corrupted, armored, forgotten, kobblat. De här brukar inte vara så långa så vi får se om jag vipar här eller inte. Jag klarade ju förra gången utan att dö. Så jag hoppas på att jag lyckas igen. Det är ju det väl. Corrupted. Okej. Okay. Jag gillar faktiskt det här. Det är ett jävligt snyggt spel för att vara gratis. Eller snyggt. Det är väldigt estetiskt ska jag kunna säga. Snyggt spel är inte liksom som ultra realistisk grafik. Men den är funktionsduglig och det är precis sån grafik det ska vara i de här spelen. Wow! Vad sa han? You are cursed, you take... Är det Defiler? Det här var äckligt, han la en spell på mig.
Aschenbushel, Valslayer. Aschenbushel, då har vi Spectral Bowman. Spectral Bowman, sluta skjuta. Oh, här kommer hon bakifrån. Det gillar vissa killar, inte jag däremot. Ah, skjut han då, så ja! Det går ju så jävla episkt bra, jag tar ju typ nästan ingen skada alls. Ah, här står ju han och softar in the fighter, då kan jag stå kvar här. Så, Steel Graves. Vi går neråt här då. En chest. Brukar ju inte innehålla något värdefullt. Så mycket kister och så mycket skräp. Ja. Och bara för argumentation, de här barrels brukar innehålla mer grejer som är värdefulla att ha. Kolla! En chromatic orb. En barrel där med. Här har vi några till. Här har vi ingenting. Dudes. Det här känns ju som en tortyrkammare liksom. Det är en klassisk tortyrgrej. Man ställer sig in och ser spikar. Här snart känns det som att det borde komma the boss shit, vet du. Eller the boss shit, the mini boss shit. Hade vi ingen här någonstans? Kanske inte. Fokus på döda Vals innan. Då tar vi den här Spectral Bowman först då. Sen kommer en Defiler, ser ut som en Necromancer, men Scroll of Wisdom. Jag öppnar en kistan bara för att jag kunde. Har vi en till Defiler här. Tror vi får backa bak lite. Vi gillar omringade aldrig bra vid de här spelen. Och eftersom jag är range så är tanken att jag ska ju fly här. Men eftersom jag tar så lite skada av dem så att kan jag ju kvar skjuta. Longbowman 60-22. Jag tror jag har en bättre båge faktiskt. Kom igen då. Nej. Då är frågan. Upp eller ner? Upp eller ner? Förra gången gick jag ner och då tog det stopp. Så att jag går upp då. Där hade vi en dörr. Vi går neråt då. Eftersom vi hade en dörr där som gjorde att de inte kunde komma till mig. Oj. Jag trycker givetvis på fel kort knapp, inte karta. Så jag fick upp kartan. Yeah! Musiken är stämningsfull. Det låter episk död i det här jävla spelet. Fan vad bra. 17, ja. Fan. Va? Så. Och som vanligt var det rätt väg att gå neråt. För då fick vi ju se att det bara var ingenting användbart här. Yes. Det går ju jävligt smidigt här. Jag antar att det kommer någon jävla jobbig boss här sen. Vad gör den där då? You're bleeding. I'm bleeding. Skjut dem här då. Spectral Bowman. I'm taking damage over time, men jag verkar healas upp. Kom igen då. Där. Short bow. Vad är det jag har en long bowman? Revenation. Revenation. Nu kommer det här. Nu kommer den här rutan. Känner vi igen och sen har vi val. Så, oh fucking Christ. Resist chaos. Conrayer, Shadow of the Malice. Jag vet inte, jag använder ice. Lightning damage. Yes! Jag börjar lära mig. Sola ut bossen. Stå lite på distans. Och sen wipar man ner dem. En chaos orb. Tar vi. En jade amulet. En silken vest. Oh shit, vad shit. Oh. Höll jag på att riva kameran, såg ni det? Okej, de här grejerna plockar vi upp sen. Vi ska döda resten här uppe. Det var ju nog mer dudes här uppe. Valfallen of Anger.
Shit. Skjut dem här. Portal Scrolls. Oil West. Skjut dem då. Så. Portal Scroll och Portal Scroll. Får vi se upp i 30 minuter. Jag blir lite längre här. Men det här området är snart klart. Och i shit, fan liv. Life-regeln. Då får vi använda lite poison här, om det är life regen shit, så att de... Men. Skjutande, åh oh, shit, jag ska inte dö av de här jävla elitmobsen. That would only slow me down. Yeah, I heard you, you're British. Skjut han i huvudet. Så. Är det några kvar här? Nej, bäst för att ni inte är det, va? Då ska vi se, Val's letter, vad säger du, Val? I should have drawn the last breath from him, yet all I did was draw his blood. Dorjani will take my head in the morning and I have my shaking hands to thanks for it. Okej. Okay. En Val Spark, Lightning Projectal, Val Spell Duration. Dun, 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 dun. All right, level up. Jag vet inte vad det var för något. Nu ska vi kolla här, det var ju massa blott shit här. Vad har vi samlat på oss för skit? Vi har en medium mana flask. Och medium mana flask. Small mana flask. Small life flask skickar vi bort. Ska vi se, så. Så, fick vi lite utrymme. Boarding axe tar vi där. Och det här var en superior small life flask. Har vi någon superior? 168, 100. Och den här gjorde 68. Men den var blå, va? Nej, det var den inte. Så ta bort den. Ringar. Anlapus, amulet, rusted coil, small life flask, den var blå. Sus checks the intelligent, ching, mana. Vi vill ha driftwood wand. Nu ska vi se, hur ska vi få ihop det här på ett bra sätt då? Det är två spots till som ska bort. Nej. Du är silken väst, du får ligga kvar där då. För allt annat nu har... Ja, medium mana flask. Vi kastar bort den. Och sen lägger vi ner den där. Kan vi göra så? Okej, nu är det fullt där. Eller, vänta. Vi gör så här. Vi lägger upp den där, så lägger vi ner den där. Och sen gör vi... Börjar vi om, så, fullt där. Den är bra, lägger vi upp den så. Och sen tar vi silken väst. Ah, det gick till slut! Det gick till slut, så ja. Nu går vi tillbaka till byn. What's it called? Vi ska till The Waypoint. Ah, ja. The Lower Prison. The Waypoint. Oj, shit, 34 minuter. Här måste vi skynda oss. Det tar sån tid att rendera alla de här klippen. Klippen blir för långa, det blir så stora filer att hantera och skicka upp. Eftersom man sitter på ett jävla sunk internet för närvarande, så ja då... Där, nej, oh, här uppe hade jag inte varit. Nej, det fanns ingenting heller, så det var ingenting att missa. Ah, barrels! Ja, jag scrollar först de här, det var ju tur att det gick fel då. Tar vi uppåt här. Continue. Här hade vi waypointen. Nu sparar vi de här townportalerna. Jag är lite snål på sånt där. Här hade vi waypointen. Ända upp den här monster level 9. Sen ska vi till vidare där. Men vi ska ner hit till Lion Eyes Watch helt enkelt. Och sälja lite crap. Kolla någonting. Never tell anyone your password. Så. Ska vi se, nästa.
Can I help? Sell items. Du har inte det. Vänta. Hmm. Armor 51. Jag behöver ha 16 i strength. Det var ju sig sen. Kändes ju jävligt bra. Blup, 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 blup. Ding, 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 ding. Increase mana generation. Jag skiter i. Sell this shit. Undrar om det är värt att, som sagt, identifiera de här grejerna. Jag är skeptisk. Det tar Vi säljer allt skit. Vad säljer allt? Jag vill ha med lätt också. Chaos orb, okej. Okay. Accept. Så. Går vi till the stash. Då ska vi se. Fyra sådana. Bildar en till scroll som vi lägger in där. Fyra sådana. Behöver några till. Transmutation. 11 av 40. Orb of augmentation. 3 av 30. Hade vi en orb of chaos. Den hade vi inte innan. Nej. Chaos Orb. Reforges a rare item with new random properties. Så det lät ju intressant. Chromatic Orb. Reforge a color socket of an item. Här hade vi en Val Spark. Och den... den var blå. Hmm. Continuously launches unpredictable sparks in all directions that move randomly until they hit an enemy. Expire deals 1-7 damage. Fires 150 times in random direction. Det är bara 150 och sen är den wasted eller? Jag vet inte. Vi lägger det in här så länge. Vi får läsa på dem där. Split arrow och de här är bra och ha den där. Jag lägger den i min armor-grej här. Den glömmer jag säkert bort. Men om jag får 16 i strength. Så. Kolla, har du någonting med att säga beställ? Time to heal your power. Tarkly! Varför har jag inte pratat med dig för? There's a fine line between man and monster. Brutus. Men, There's a fine line between man and monster. Brutus. Be well and truly cross that line. Brutus is a big lad. And as you know from Hillock, big lads are slow. Hit and run. That's the way to cut them down to size. Unless there's magic involved. Then, I'd ask Nessa to light a candle. Thank you. I've traveled in like... Ja, det har gjort. Okej, goodbye. Kollar vi om du säger någonting om det, Brutus. Made any progress? Brutus, warden of Axiom Prison. The way I heard, albeit from ale-soaked sailors, fear unmanned the great Brutus. Not fear of man, nor beast. Fear of death. Life is like wine, best enjoyed in moderation. I don't envy Brutus's hangover. Nej! Han lät som en jävla åsna där. Hallå? It's told that Brutus was a man of stature. The warden of Axiom Prison. A man cursed by a twisted enchantment of his own commission. If there's a grain of truth to the tale, then Brutus has my pity. Some of us pay too dearly for our mistakes. Oh, det var de hade att säga om Brutus. Kill Brutus, kill Brutus. I will kill Brutus in the prison. Kill Brutus in the warning chambers in the upper prison. Och här har vi då the way forward. Tarkly wants you to find a path to the Emperor's Road in the island. Inland Forest it leads to. Och jag vill ju scrolla upp och se mer av kartan, men that's it. Jag vet inte om man förstår upp den här. Klack, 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 klack. Okej. Okay. Det här summerar den här delen, första delen av The Prisoner, inte Prisoner, utan The Prison, där vi även gjorde en till valgrej väl. Ingen vibe. Det är skönt. Som vanligt, tack för att ni tittade och på återseende. Game on!